hämnas Joars död, det är det det handlar om, eller hur? Carl Hamiltons jakt på maffian förändrar livet för fler än honom själv. Daniela Sabatini. Hon vet ingenting om mig. Jag vill veta vad denna jävla ord du sagt. Vill jag använda henne som täckmante? Why don't you just go back to Sweden? Nobody wants you here. Vendetta. Söndagar klockan 8 i TV4. I Ekdal på söndag. Han tog över efter mordet som lamslog Sverige. Han har lett landet under ett decennium då Sverige lämnat det folkhem som i många år var grunden för hela arbetarrörelsen. Och jag kommer alltså vid den kongressen att avgå. Vad efterlämnar Ingvar Carlsson? Vad åstadkom han egentligen? Möt honom i en avskedsintervju i Ekdal på söndag 10:30. Jakten på Olof Palmes mördare har nu pågått 10 år. Skandaler, misstag och svåra misslyckanden har kantat Sveriges största mordutredning ända från början. Ännu har ingen mördare gripits. Vem mördade Olof Palme? En CD-ROM-presentation av alla väsentliga delar i mordutredningen. Nu kan du köpa denna CD-ROM. Med CD-ROM-presentationen kan du själv söka fakta om mordet. Här finns de många spåren, vittnesuppgifterna, den tekniska utredningen, förhören och de viktiga dokumenten. Allt rikt illustrerat med bilder, ljud, videosekvenser, förhörsprotokoll och kartor. CD-ROM-skivan Vem mördade Olof Palme ger dig möjligheten att själv bilda dig en uppfattning i det digra undersökningsmaterialet. Ring och beställ på telefon 0585 520 28. Den kostar 545 kronor. Ring och beställ Vem mördade Olof Palme nu. Jag heter Daniel och jag är 11 år. När jag var 6 fick jag reumatism. Det är jobbigt att alltid ha ont och äta en massa mediciner. Innan jag blev sjuk spelade jag fotboll och sånt. Nu trollar jag istället. Min dröm är att få träffa Joe Labero. Stöd Reumatikerfonden. Postgiro 90-03-19-5. Jag är ju en mycket sårbar människa, men jag är också väldigt stark. Jag vill nog inte gärna böja på nacken för mycket, tror jag, i ett förhållande. Svårast för min del. Relationer. Kärleksrelationer. Jag vet idag vad sorg innebär. Är bandet på? Eva-Britt Strandberg leder ny talkshow Eva-Britt med start 20 mars i TV4. Vi bad några unga damer pröva Vileda Quickbop. De var otroligt imponerade. Sen märkte de att den kom åt bra i alla vinklar och vrår. Den kommer åt i alla vinklar och vrår. Och vilken fantastisk uppsugningsförmåga den hade. Den suger upp mycket bättre än min vanliga mopp. 4 veckor senare, när vi skulle ta tillbaka dem, hade damerna blivit så tagna av mopparnas sugförmåga att de var minst sagt ovilliga att lämna tillbaka dem. Vi leder Quickmop i vått och torrt. Jag heter Yvonne Hedlund, är 29 år och har ledgångsreumatism. För mig stavas reumatism så här. Rörelseproblem, evig smärta, unket, missväxt, Adam, trasigt, isterband, säljakt, mångas problem. Stöd Reumatikerfonden. Postgiro 90-03-19-5. Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila och ICA-Kuriren. Vad hände med Dagmar Hagelin, svenskan som blev storpolitik efter sitt försvinnande i Buenos Aires 77? Kalla fakta visar ett omskakande reportage om hennes far som fortfarande efter 19 år söker sanningen om sin dotters öde i diktaturens spår. Kan gåtans lösning finnas här i en bunker intill argentinska marinens idrottsplats? Se Kalla fakta söndag 5:09 i TV4. Döinge hus har lyckats bjuda in en stor konstnär. Men kan han måla? Han kommer att få sitt straffroll. Lita på det förrän han anar. Att lösa en mordgåta, det är en konst.
Inget undgår kommissarie Berg. Varför bjöd du in den här otrevliga människan? Eller Martin Timells privatspanare. Bra! Cluedo, måndag klockan 8. Reslust, ja. Det får ni förhoppningsvis på tisdagkvällar klockan 8:30. Men redan nu ska ni få en resefråga. Många är och kallade, men få är och utvalda. Det är final i Fröken Sverige. 10 skönheter har passerat juryns nålsöga. En ska väljas ut att representera Sverige i Miss Universum 1996. Vem det blir ser du i Fröken Sverige, final 1996, ikväll klockan 9. Här kan vi tala ut. Här berättar vi vårt livshistoria. Jag har flyttat omkring så väldigt mycket i hela mitt liv till olika städer. Och sammanhanget tagit slut med någon brud eller något sånt där. Jag har försökt inte tänka så mycket på det. Här avslöjar vi våra innersta känslor. Om man inte gråter, då har man inga känslor. Då är det fel. Ett porträtt av svensken med fasta förare och veckans gästchaufför. Jag har fått skäll hela dagen för jag var så lik när Bert Karlsson. Bert i första taxi 234, 18 mars. Hur mycket diskmedel får man egentligen för 5 kronor? Av Yes? Inte mer så här. Av en betydligt billigare konkurrent. Så här mycket? Hur långt räcker nu det här när man börjar diska smutsiga tallrikar? Den billigare konkurrenten räckte ända hit. Fantastiskt. För bara 5 kronor. Kan då så här lite Yes verkligen räcka längre? Ja. Ja, vi får se. Vi får se. Ja, det är bara att erkänna. Svaret är Yes. Dryga Yes lönar sig alltid i längden. Koko! Här kommer lilla grannen med maten. Ja, det var trevligt att bli bjuden av dig. Den var ovanligt saft och god. Tycker du det? Det är faktiskt örtmarinerad pilkankotlett. Men jag trodde att du bara åt kött från din egen gård. Men det är ju det jag gör. Как твоя фирма по продаже колготок? Прекрасно. С тех пор, как я позвонила в IBM. IBM? Ага. Все девочки это делают. В IBM есть чудный способ заглядывать по штам и добывать миллионы идей. Называется Data Mining. Data Mining? När huden åldras kan den kännas torr och stram. Att hitta en hudkräm som passar mogen hud kan vara ett problem. Så vad kan vi göra? Kliniska tester bland kvinnor i vår ålder visar att en ny hudvårdsserie från Oil of Olay kombinerar viktiga oljor och vitaminer och ger en extra rik kräm. Den innehåller näring och ger fuktighet så att huden känns och ser frisk och fräsch ut. Och namnet? Nya Pro Vital, Oil of Olays hudvårdsserie speciellt utvecklad för mogen hud. Du har aldrig sett något liknande. Iväg! Disneys Oscarsbelönade storsuccé. Jag känner ju raket. Såna exploderar! Toy Story med bland annat Björn Skifs. Biopremiär 8 mars. Strax, Fröken Sverige. Så du har bilder från förra veckans program? Ja, just det. Och jag hade några frågor att ställa. Aha. Här sitter Jonas Gardell med det flygande flopp i handen. Ja, just det. Och dina fingrar uppåt. Han fick den på posten. Så. Ja. Vidare spelar du tydligen klarinett här. Ja, det är korrekt. Och det kan du. Och här då? Det här är Pandora och Pugh Rogefeldt. Ja, Pandoras ask, ja. Och dessa små krabaterna? Det vet jag inte. De kom på posten, den där bilden. Jaha. Ingen, men det fortsätter nästa vecka. Jaha, som brev på posten. Mm-hmm. Och annars då? Ja, det är bra. Det var lite körigt. Svårt att ta mig till jobbet på morgonen. Bussen har lagt om buss 63.
Världens bästa sätt att få maten att smaka bättre. Använd kockens kryddor. Det får till och med den enklaste maten att smaka. Kocken sa de bästa kryddorna tycker jag. Det här får jag betalt för att säga. Det spelar ingen roll. Jag använder ju kockens kryddor i alla fall. Det har jag ju alltid gjort. Prova kockens nya allkryddor. Now pay attention, Sweden. They've asked me to test this new Hyundai Elantra. Kombi? Now, where's the radar? Ah, here. Anyway, now the missiles. Oh, my God. 21 years of total warranty. Must be a damn good car. For families, that is. Elantra Kombi. Premiär i mitten av mars. What's this? Amazing. Varje dag upptäcker fler och fler vad Philadelphia kan göra för en helt vanlig smörgås. Philadelphia, oemotståndligt frisk smak. Igår kväll kunde ni här i kanalen se när 10 vackra flickor gick till final i Fröken Sverige 1996. I kväll ska nu en av dessa krönas. Under ett år får bära titeln Fröken Sverige. Och jag tror jag vet vem det är som vinner. Ja, ett hett tips det är att det blir Fröken. Här är Fröken Sverige 1996.